Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att jag skulle sminka mig med alla mina favoriter ifrån 2018. Det är sminkprodukter som jag har testat för första gången eller som har släppts 2018. Vilket betyder att allting kanske inte är så här splitternytt för er, men det har det varit för mig. Så jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i den här videon. Om ni gillar vad jag gör, glöm inte bort att trycka tummen upp och prenumerera jättegärna på min kanal. Det kommer också en video där jag gör, vad ska man säga, motsatsen till det här. Det är som jag, det sämsta som jag har testat 2018. Så om ni taggade på den så kommer den så småningom. Tack så mycket för att ni tittade och klickade in på den här videon. Men nu tycker jag vi kör igång. Så då kör vi igång tycker jag. Jag har zoomat in det lite och jag har fortfarande mina jul såna här. Men det är helt enkelt för att jag hittar inte några av mina andra diadem nu när jag gjort dem här inne. Jag börjar med mina bryn och vanligtvis använder jag en deep brow på mig från Anastasia Beverly Hills. Det har jag gjort ganska många år. Jag tror att ni är ganska, vad ska man säga, bekanta med det. Men någonting som jag älskar är färg. Ni vet att jag har läst makeupartist i år och färgen peppar, är det peppar nu? Gud, så att jag inte ljuger för det. Ja, peppar ifrån färg är min absoluta favorit. Som ni ser i den här splittans ny. Men det är så att jag har ju min stora palett från mitt makeupartistkit som jag har använt själv. Men nu har jag köpt en sån här liten som jag kan ha i min privata kollektion så att jag slipper snoren från kittet hela tiden. Så jag fyller alltså i mina bryn med en färgborste nummer 6 och färgen peppar ifrån färg och det är den bästa skuggan till mina bryn tycker jag. Jag älskar denna färgen. Nu gör jag det här torrt då, men jag kan också blöta den här skuggan så att det blir mer som en pomade och det tycker jag också om att göra. Men jag gillar blött också. Det beror lite på vilken sorts bryn jag vill ha. Så nu är mina bryn klara och jag tänker att vi hoppar över till ögonskugga och en ögonskuggsbas först. Och jag har testat den här i år och det är P.Louise Base och det här är alltså en bas för ögonskuggor och jag har inte testat så himla mycket utan jag brukar ju använda min Painterly Paintpot eller Soft Ochre Paintpot ifrån MAC. Men jag måste säga att jag älskar den här basen speciellt till de ögonskuggorna som vi ska använda om en liten sekund. Så nu har jag lagt på basen och det här är en jättehärlig bas. Jag lämnar den här kladdig och så att det finns någonting att fästa på. Jag tänker visa er två alternativ på ögonskuggor. Jag var tvungen att ta med båda och det är ett mer neutralt alternativ och ett väldigt färgglatt alternativ. Båda har jag testat för första gången i år eller 2018 då. Soft Glam från Anastasia Beverly Hills har jag också släppt i år. Jag har använt den här så jäkla mycket. Gud vad fin den är. Sedan är det Certified Tropical Wonders. Och jag är lite osäker på om den släpptes 2018. Men jag har använt den här så mycket 2018 att jag kan inte ens förklara med ord hur mycket jag har använt den här. Och jag är ju inte så neutral. Utan jag tänkte att jag skulle använda Tropical Wonders idag och inte Soft Glam. Och det handlar inte egentligen om någonting annat än att jag tycker att jag tycker det är lite roligare att jobba med färg. Så det ska vi göra idag. Och Tropical Wonders är verkligen en av mina favoritpaletter någonsin. Den är ifrån märket Certifeye som är ett brittiskt indiebrand som är fantastiskt, förtjänar all så här uppmärksamhet och allt som det bara går. Love this, och den här är så himla fin. Så nu ska vi se. Jag kommer börja med, jag börjar bara med att dutta lite den här färgen, lägger den där jag vill ha den. Jag vänder på borsten på den här, istället för att använda den platta sidan så kommer jag använda den fluffiga och blända kanten. Sedan tar jag Sigma E40 där och bländar kanten ytterligare, den är det ingen produkt på. Sedan går jag in lite concealer, kommer vi prata om sen, och en MAC 195 som är en syntetisk platt och skär ut mitt lilla crease. Jag behöver ju skimmer på mina cut creases så jag tänker att då smyger jag in Soft Glam och jag tänker att vi använder kanske en blandning mellan Rose Pink och Sultry, tänker jag. Och då tar jag en platt borste igen ifrån MAC 242 och jag börjar med den lite ljusare då, Rose Pink längst in och Sultry längst ut. Alltså älskar skimmerna i Soft Glam. De bara färdiga, så fint. Jag tar en liten pensel här med lite utav den lila från tidigare och bländar kanten. Och där har vi ju den egentliga ögonskuggan. Jag älskar båda dessa paletter. Det är två helt olika paletter, men de är så himla fina. Jag älskar dessa och det är två av mina absolut bästa köp under 2018. En annan sak som jag har använt så sjukt mycket på min kanal är Linda Hallbergs färgcrayons, och det här är i färgen Daring Mood som jag kommer använda, och det är den lila och jag använder min vattenlinje och den är fan mig så jävla bra. Älskar dessa pennor som Linda Hallberg har gjort. Sedan kommer jag också i mitt Cut Craze poppa på den här från Urban Decay, och det är Heavy Metal Glitter Eyeliner. Det här är i färgen Midnight Cowboy, och det här är absolut ingen ny produkt för 2018. Men jag har skjutit upp och köpa de här för att jag tycker att de är lite dyra, men det här har ändrat mitt glitter game. I love them, they are beautiful. Och det lägger jag i mitt crease. Sedan så ska vi poppa på någonting som jag älskar mest av allt i hela världen, och det är lösögonfransar. Lösögonfransar har varit svårt för jag har testat väldigt mycket nya fransar som jag älskar väldigt väldigt mycket. Men det paret eller den typen av frans som jag har använt allra mest i år, det måste ändå vara Lish Lash Inferno. Och de här är väldigt väldigt stora, väldigt många lager, väldigt fluffiga, väldigt väldigt täta och väldigt väldigt fina. Jag tycker att de här är bland det bästa jag någonsin har testat, och älskar Lish Lash och supertacksam att jag har fått lite fransar av dem och sådär i år. Andra favoriter är Fine Line Lashes och men jag tror att Fine Line Lashes och Lish Lash är högst upp på min mest använda i år faktiskt. Så, nu har jag satt på dem, och som sagt de här är så jäkla fina, ni ser ju det. Det är jättemycket volym, de är jättetäta, de är jättefina. Så amazing. Glöm inte bort att alla produkter som jag använder är länkade nere i beskrivningen, och finns det affiliate links så använd gärna dem. Alla länkar här nere är affiliate links, alltså en reklamlänk som jag tjänar lite pengar på. Och Lish Lash har en sån, så att om ni skulle vara taggade på det så får ni gärna använda min länk. De här är i alla fall superfina. Men nu tycker jag att vi fortsätter till ansiktet, och jag tror att det är det här flest människor väntar på faktiskt. Så nu kör vi igång. Jag har gjort slut på 1,5 sån här i år, och det måste betyda att det är min absoluta favorit, och det är Smashbox Photo Finish Primerizer med Hyaluronic Acid och något annat som jag inte kan uttala. Och det här är alltså en primer och moisturizer i ett, och det är min absoluta favoritprimer. Jag älskar den när den är grym, och om jag bara skulle få behålla en enda primer i hela min kollektion då är det den här. Så är det. Och sedan är det såklart dags för foundation, och den foundationen som jag tror att jag har använt mest i år, jag tror det i alla fall. Det kan också vara Revolution, någon av Revolution Pros foundation eller Revolution deras stick foundation, men de flesta är slut, så att jag tror att det är de här. Det här är NYX Total Control Drop Foundation. Jag har de här i två färger som jag blandar, och det är 05 Light och 07 Natural. Och jag är någonstans däremellan, men när jag köpte den här så köpte jag först alldeles för ljus och sen köpte jag lite mörkare så jag kunde blanda dem. Jag älskar den här, jag tycker den är skitbra, och den är jättefin på min hy. Och inte bara det, utan allmänt så tycker jag att det här är en ganska schysst produkt, de är inte så stora. Jag gillar inte riktigt glasflaskorna, men annars så älskar jag denna foundation. Så jag ska köpa en ny nu i rätt färg så att jag slipper ha två och blanda. Jag älskar i alla fall den här foundationen, den sitter så himla fint på min hy alltså. I love it. Nu är det till concealer då, och här är ju den kategorin som jag egentligen har lurat mig själv mest på. För att jag satt på riktigt i 20 minuter och bara, är den här bättre? Är den här bättre? Och det är helt enkelt att jag kunde inte välja, så jag kommer använda båda. Och det är för det första så är det Born This Way Multi Use Sculpting Concealer Super Coverage ifrån Too Faced. Och det är Revolutions Conceal and Define Full Coverage Concealer, och det här är supersizen. Och jag har gått igenom flera stycken av den vanliga storleken utav Revolution Concealer, och jag har inte gått igenom Born This Way någonting alls för den är relativt ny. Jag köpte den kanske typ i september eller någonting när den släpptes. Jag älskar dessa concealers så mycket. Om jag bara får välja två concealers i hela kollektionen så är det de här två av alla jag någonsin har testat tror jag. Och skulle jag bara få använda en av de här så skulle jag ändå vara ganska nöjd tror jag. Så, jag kommer använda de här idag och jag använder båda. Och jag lägger Too Faced under ögonen och Revolution all over my face. Sedan ska vi såklart sätta den här concealern, och det gör vi med min nya kärlek Vichy Dermablend. Och jag har flera puder som jag har testat i år som jag älskar. Det är bara det att det har blivit Vichy som jag har använt mest sista kanske 3-4 månaderna, så därför fick den vara med här i. Det är en stor förpackning, den är inte speciellt dyr och den är superbra. Så den kommer jag använda idag, och jag kommer också använda ett annat ansiktspuder. Det här är för att sätta ner concealer. Och som sagt, jag sätter bara ner pudret jättelite och sen går jag bara över med svampen så att det inte ligger massa på huden. Och sen kommer jag på att innan vi går vidare till nästa produkt så ska jag bara slänga på lite mascara. Jag har ingen favorit, jag har alltid lösögonfransar. Men jag kom på att jag har glömt det, så jag ska bara gömma mina vanliga fransar lite. Jag såg det nu när jag var nära ögat. Så nu har jag bara lagt på lite mascara. Nu ska vi prata om en produkt till då. Själva produkten i sig är ganska ny. Jag har en till, jag vet, nej, ni ser nog inte, stolen min är i vägen. Men jo, kanske man gör så. Nej, det är fel håll för fan. Vad fan. Där står det en till som är mer OG än den här. Men jag visar den här för att det är den jag använt mycket senaste. Det här är i alla fall Hourglass. Och det här är Hourglass Ambient Lighting Edit Unlocked. Och alla produkter i den här är jättefina. Men jag har favoriter i alla kategorier. Men för att sätta mitt ansikte så tänker jag använda dessa två. Här uppe som är setting powder eller finishing powder. Och jag vill bara sätta det över hela mitt ansikte. Men jag skiter då i ställena där jag har haft concealern och det då, där jag har satt med vanligt puder. Älskar Hourglass-produkter och älskar den här paletten, så den fick absolut vara med. Sedan ska vi gå vidare med bronzer, och jag tror att ni redan har skymtat den här ifall att det är så att jag har hållit upp den lite så. Det här är i alla fall Marc Jacobs, och det här är Marc Jacobs Omega Bronzer Coconut Perfecting Tan Limited Edition Tantastic Bronzer. Och den här är inte helt ny för i år, men den har blivit permanent i år. Och det här är en bronzer som jag använt så himla mycket, och jag kommer att applicera den med min Kiko 07 borste, som är en av mina favoritborstar också, så den är bra att den är med här. Det här är i alla fall ett av mina bästa inköp under 2018 överlag. Jag älskar den här bronzern, den är så lätt att applicera, färgen är perfekt för mig och jag älskar det. Jag tycker att det ser helt galen ut. Jag ska bara lägga lite lila under min fransrad här under. Det är ingenting konstigt, det är samma som jag använder här uppe, och det är bara för att vi ska få lite balans. Sedan går vi vidare till rouge, och efter rekommendation från min vän Elin så köpte jag Powder Blush i Matte Melba, och den här är så jävla fin. Det är typ mer eller mindre min perfekta blushfärg, den är så himla vacker. Och let's put it on, jag använder den med min Smashbox Buildable Cheek som också är min favorit. Det här måste vara min mest perfekta blushfärg alltså. Ett av de svåraste stegen är ju highlighter. Ni vet att jag älskar highlighter, och jag stod mellan Anastasia Beverly Hills Amrezy Highlighter och Ofra Cosmetics, all of them. Och då tänker jag framförallt Glazed Donut är den som jag använt mest, det är Nicky Tutorials collaben. Jag kan säga, jag visste redan att jag älskade Anastasias formula, men Ofra kom som en käftsmäll i år. Men jag tror faktiskt att jag kommer använda min Amrezy, för att jag tror att det passar bäst till den här looken. Så det här är alltså Amrezy Highlighter ifrån Anastasia Beverly Hills, och Linda Hallberg borsten i 306. Åh, amazing. Alltså hur fin är inte den här? Jag älskar Amrezy's highlighter alltså. Amazing. Nu tror jag att vi börjar närma oss ett slut, men jag har i alla fall minst två produkter kvar. Jag får dubbelkolla här så att jag inte har glömt någonting. Och när det kommer till setting spray så har jag gillat massor av setting sprays. Jag har pratat om det nyligen, hur många setting sprays jag äger. Men min absoluta favorit som jag tror har släppts i 2018, men jag är inte helt säker, den är i alla fall relativt ny. Det är Glam Glows Glow Setter. Och jag kan säga spontant att om det hade varit så att Too Faced Hangover släpptes 2018 och jag hade någonting kvar, så hade det varit min favorit, för den är slut. Men jag gillar verkligen den här från Glam Glow. Det här är min andra. Jag ser så glowy ut. Oh my god. Sist men absolut inte minst, då ska vi prata om läppprodukter. Och som några av er vet, om ni har följt mig ganska länge, så har jag väldigt mycket problem med mina läppar. Jag har mycket eksem, det kan komma och gå runt hela ansiktet egentligen, men det är framförallt runt min mun. Och jag har allmänt problem med torra läppar överlag på grund av detta, och mediciner för detta tidigare liksom. Men mina läppar har varit väldigt bra i år, så i år har jag äntligen kunnat testa lite nya liquid lipstick. Och läppstiften som verkligen jag har använt mest utan tvekan, och som jag pratat om mest här också, det borde egentligen inte vara någon chock, men det är ju Nom Cosmetics. Och jag har fått alla dessa gratis, det jag vill bara säga är att jag har inte betalat för dessa, men I love them. De är mina absoluta favoriter. Jag tror att jag tar färgen Purple Rain som har varit en av mina favoriter och en av de första också som jag fick hemskickade till mig. Jag tycker verkligen om den här färgen. Men jag tror att det var allt. Jag zoomar ut det lite och så avslutar vi videon. Så här blev alltså dagens look. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Det här är alltså mina bästa produkter som jag har testat 2018. Skitroligt. Om ni är taggade på att se sämsta produkterna jag har testat 2018, let me know. Jag har förberett en sån video, men det är om ni vill se den eller inte. Så tack så mycket för att du tittade på den här. Jag hoppas att du tyckte att det var roligt. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och ha en jättebra dag. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!